Jag var det. Ja. När jag var hemma och innan vi åkte hit, att det kändes väldigt konstigt. Jag nästan så jag grät också för att jag skulle komma hemifrån gården och allt sånt där. Excuse me. Excuse me. Yes. Hotel Almira. Yeah, it's not far from me. Ja, men ja, sen morsan körde upp mig till flygplatsen, man kom in där och man satt där och vad har jag gett mig in på? Men sen så började man känna att nej, nu ska jag bara ett roligt äventyr, nu ska jag ha roligt. Nu ska inte jag tänka mer på hemmet, nu är det detta som gäller. Annabelle? Not there. Annabelle is Almira. Okay. Thank you. You're welcome. Lyckas. 200 meter upp. Ja, jag lyckades. Det är stort. Helt otroligt.